Jag kan inte tappa 3-0 där. Det var nog inte akkurat Atlanten. Nej, absolut inte. Jag vill inte det oss. Det att sälja sett nu var så gör nästan att vi spalt upp mot dem och så där stod oss så gjorde vi fejler och faktiskt gav den bullepoäng som Tershimten vann sättning på. Ja, det verkar som att det hade fint och är kanske där sista 4-5 bollar i kvarten sätt var det då man och så miste det bort. Vad det liksom förklaringen på det? Jag vet inte, du skulle säga att det kan vara men jag tycker vi bara att man vet man ska inte kicka och så kickar man bollen simpelthen att man det ständer så var vi då bara inte störska. Det var så en chans att se att morgon mot Luxemburg till väl att det är som ska vinnas. Det var harst men till sist det står och hvis vi att kommer vi så måste vi vinna det i morgon så vi får göra 100%. Så det distance time mot Liechtenstein där. Vi så jag syns det var faktiskt ju alltid men jag vet att det är störstlig och det slår väl. Så vi måste bara göra det bästa och börja bena ved och köra ner vann hytterna och fejl ner växeln.